Hallå, hej! Idag har vi fått stort finbesök här på skolan. Berätta vem du är. Hej, jag heter René och är en före detta elev här på skolan. Och när gick du här på vår skola? 2006 till 2010. Okej, och vad, när du började här på skolan, vad hade du för tankar på yrken och yrkesutbildning då? Jag var lite överallt på schemat. Jag visste att jag ville hålla på med händerna och jag hade tänkt mig typ motivlackerare eller frisör eller någonting. Och varför de två yrkena? Jag tyckte om att rita och jag har alltid tyckt om att pyssla och hålla på med hår. Och det är någonting som jag har varit bra på. Och ja, det var det jag ville. Och sen då, vad blev det i slutändan? Ja, det blev ju svetsare. Så. Och hur kom du in på svetsare istället? Jag var i svetsverkstaden och så fick jag testa på att svetsa. Och jag tyckte att det var väldigt kul. Och det verkade vara ett yrke som faktiskt passade min personlighet bäst. Vad är det som är så speciellt med svetsare som yrke och som praktiskt utförande? Alltså, när jag började svetsa och kom in i metallverkstaden så trodde jag att det skulle vara ett väldigt, väldigt manligt yrke. Och att man behövde mycket muskler, det skulle bli smutsig och det var liksom inte passat för tjejer. Men sen så när man fick testa att svetsa så märkte jag att det är ganska feminint, det krävs mycket skicklighet och det är mycket pillerjobb och allt sånt där som jag tycker är jätteroligt att göra. Mm. Och sen då, när du var färdig med din utbildning, vad gjorde du då? Då fick jag jobb på min lärlingsplats och jobbade där i lite över ett år och sen så fortsatte jag plugga som yrkeslärare. Okej, och när blev du färdig yrkeslärare? Det blev jag i januari. Så alldeles färsk, gratulerar. Och vad ska du göra nu då? Vad är planerna nu framöver? Nu ska jag fortsätta jobba som svetsare och kanske ta någon kurs i att lära ut svetsning innan jag bestämmer mig för att jag vill fortsätta jobba som svetslärare. Och här på Hantverksakademin så har ju vi alla våra utbildningar i lärlingsmodell. Kan du bara med några få ord säga vad du tyckte om att just gå som lärling? Jag tyckte det var jättekul och jag fick ju betalt för det också så det ökade väl att det var roligt. Men det är väldigt svårt att vara lärling. Det finns inte så mycket rum för att göra misstag som det finns i praktiska skolor. Men det var på det sättet jag lärde mig allting. Mycket bättre och du kommer in i arbetslivet och man mognar väldigt mycket snabbare, tycker jag. Om du fick ge ett råd då till de som går här hos oss nu på gymnasiet, vad är ditt hetaste tips för de som ska ut på lärlingsplats nu? Börja inte i lärlingsskola om du bara tror att det är skönt att komma undan från skolan, för det är väldigt mycket mer verklighet och det är mycket mer jobb, men det är värt det i slutändan. Tack så jättemycket och stort lycka till. Vi kanske får se det här framöver i någon kurs eller utbildning. Det hoppas jag. Tack själv.